Go ahead. I was right. It was a secret Soviet project from the 50s called Carbonek. The laboratory was studying an ancient sword fragment, but some mysterious disaster brought the KGB down, and they erased it all from history. Almost. There seems to be trouble below. You got there right on time. Or a little late. Those are Rotland's men attacking the Kazakhs. Or Amanda's. Most likely she's the one behind this. The lab is somehow connected to that military base, but we don't know how. If you can find the command center, we might get a better idea. Now, after the firefight dies down, you should try to... Oh, come now, Zip. Waiting is for the patient. Those without parachutes. Well, I'd look around more, but go ahead and jump when you're ready. Why, thank you. Som att det inte funkar på kontrollen, så då får vi göra på det här gamla goda viset. Very nice, Lara. Oh. But you've just leapt from the frying pan into a nest of hornets. Kan den sluta vara så jäkla känslig eller vad händer? Jag försöker sikta på den där, men det går ju jättebra. Everyone dead? Nej? Så! Jag gillar röken som kommer ut ur vapnena där. Den där kommer vi behöva förstöra där borta. Men det ska nog gå bra ändå. Don't you think so? Ja. Oh, elektricitet, vad mysigt. Du är inte lite dum som håller på och spränger massa grejer i samma rum som det liksom. Granater ska man ju liksom kasta. Hallå? Ska vi se, det är bara de två där. Jag är ganska säker på det, så vi ska upp. Här. Oj, så. Rumpa! Oj. Nej! Jaha. Vad var det där nu då? Nej. Kom han ner där eller? Kanske inte. Ah, ja. Ska vi se det. Oj, flygande lådor. Lovely. Så ja. Den är vår. Tack så mycket. Ska vi in i sjukstugan? You are American, British, and it looks like we share an enemy. Where's your command center? Не отвечает. Что здесь нужно? Погоди, если она использует код исключаться, сработает тревога и центр пришлет под подмогу. Да ты что? Мы здесь охраняем только снег и звериную мочу, или ты хочешь сам идти? Through the gate. The code is K1879.
Hon vet exakt vad ni sa, snubbar! Försök inte. Ni är väldigt odetaljerade jämfört med mig. Just saying. Sådär, ja. No problem där. Healer upp oss så att vi är redo för nästa. Den där vill jag springa bara för att. Då ska vi se. Going in. Are you guys stupid? Visible from above. We need maps. There it is. Dun dun dun! That's a hike. I'm not walking. There's a military transport train that runs past the lab. It looks like Amanda's boys are ahead of me. I'd better run. Satellite feed showing your train's about to roll. You better run fast. Det kan vi göra. Det har vi gjort många gånger, haven't we? Kör här! Den där måste bränna på fingrarna och inåt helsike. Om att hon gör den där. Let's go! Mer motorcykelkul! It's a long freaking train! Den här är lite mer utmanande för att det är mer olika typer av fiender så att det gäller att hålla koll. Hade kunnat ta grejerna, ja. Whatever! Woho! Getting some air! I better get the shotgun dude first. Vi får se om vi kan ta bara två. Ja då! Skills! We got them! Oh no! Yes, you did! Here we go! Woohoo! Nu ska vi se här. Never ever.
Åh, det här är så nice, det är så kul! Such action. Can't deny. Nu kommer de lite nyare finerna här. Som är väldigt roliga och mysiga. Åh! Bastards driving into me. Det var nära. Any health packs? Oh shit, två bilar. Nej! Okej, bra, jag trodde de skulle putta bort mig. Då hade jag blivit arg. Men akta på dig då, ska du köra så långsamt för? Now let me pick up some more health packs, please. Vi i alla fall lyckas ta oss igenom det här utan att dö någon gång. Till skillnad från när vi gjorde den i Paraiso. Woo! Inga health packs. Kommer vara tom på health packs. Ah, ja. Of course I did. We're on the train. Uh-oh. Great. Uh-oh. Throw it away. Lagom kallt. Nu kommer det komma ett sånt här fint litet quick time event. Phew. I feel like I just lived through a train wreck. The man is already inside and the door's sealed. So now what? There's a vent on the wall to the right of the cargo door. The fan's running, she's got the power. How will you get in? One way or another. Oi, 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 oi. Kan vi nå dit, tro? Ja, det kunde vi. Men det var på håret. Nej, fortsätt. Så där, ja. Duktig.
Ho! Nej, så ja. Bra, Lara! Nej, det var inte den. Oj, oj! Det var ju den där. Så ja. Då ska vi se. Det här är väl lite... inte så jättemysig och miljö att hålla på och springa i. En sovjetindustri liksom. Jippie. Oj! Så ja. Då ska vi in här då alltså. Ser lite kallt ut. Oj då. It looks as if you've stumbled into another tomb after all. I wonder what he's doing in here. He's been trying to get out since the 50s. He's frozen to death after the fire. It's hardly a proper end for a scientist. The experiment's gone wrong. KGB sealed the facility. He tried to escape through the vents but got trapped. My god. Usch. Det är inte kul, inte kul alltså. Ska vi se, för det fanns ingenting att plocka upp där nere. Åh, så är den så långsam. Woho! Det var dock precis. Okej, då tar vi en sak i taget här. Får jogga för att hålla flåset uppe. Man glider så himla långsamt. Oh! Du undrar att vi klarar det. Ska vi se, där nere vet jag att det finns en. Give me! Thank you! Nu ska vi se här. Yes. Så får vi snurra runt här. Och klättra upp lite. Ska vi se. Få lite fart. Så ja. Look at the lights. Oh. She's only found the emergency power. She came in through the main doors. I don't think she's been here. Looks like there's a generator on the other side of the room. She would have started. Inga lådor som har någonting kul i sig. Huh? It's a map of the facility. Very retro. It probably looks like a carnival sideshow when the power's on. Då får vi göra någonting åt det. Oh, halleluja. Sippy är lite av ett teknikfreak. Så när han hittar sån här liksom gammal teknik så blir han såhär bara oh. Let's turn on the thing now. Let there be light. Sådär ja! Beautiful! You have to admire this map's simplicity. And what do you know? It looks just like a carnival sideshow. Ja men då så. I wonder if that's toxic. Antagligen. Undvik grön rök tycker jag. Det låter som en bra idé. Åh. Oh. Okej.
Oj. Nej men herregud, skojar du? Lara! Sådär. Alltid kul när man fastnar sådär. Nu skyndar vi på här! Var det allt? Jajamän! Amanda? Damn it, Laura, I'm busy. I see you've changed your look. That was you in Bolivia then, with Rotten. I've been all over, and I'm going to places you can't conceive of. You're the one being left behind this time. Sorry. I'm sorry, Amanda. If I'd known that you were alive, I swear I would have done everything I could to save you. Please. I got over that a long time ago. You know what really used to bug me, though? When I got out and saw that you left without even trying to... What is it archaeologists do? Oh, right. Dig. We thought of it as a memorial. Whatever. Don't let her follow me. Jag gillar att hon säger, I've got over that. Och så bara, fast det har jag inte. Så ja, ja. Check out the big gun thing. How spaced out is that? Maybe it'll help you. Jag tror inte den har tillräckligt mycket power. Did you see that? Yeah, getting crazy interference on the video too. I'd say what we have here is one of Nikola Tesla's toroidal coil guns. Except that would be impossible. You may be right. It doesn't seem to work very well. Well, they theoretically need a lot of power, like from the Tesla tower across the way. If you could get that Tesla tower fired up, well, oh, cute. Nej. Ja men va. Don't get hit by any of those electrical arcs. I thought you said it wasn't running. That's just the ambient discharge. The tower was on. You'd know it. And if I were the energy source, where would I be? Up top. Up top. So we're going up, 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 up. Whee! Jag hoppas återigen att jag inte glömt något. Varför får jag känslan av att jag har glömt någonting? En känsla av att någonting har gömt sig någonstans! Ja, yep, hade rätt. Trust your stomach. Och hej, och ho, och tre, och fyra, och hopp. Så, okej, nu så. Now let's continue progressing. Så. Det är lite creepy allt där, alltså. Gamla industriområden liksom. Nej, tack. Nej! Ah! Jag kanske skulle väntat. Fast nej. Jag tycker inte det. Snälla säg att jag fick den där saken, annars blir jag arg. Här kände jag inte gjorde det. Nej, för jag fick checkpointen innan. Ja, ja, ja. Trial and error, trial and error. Error. I'm so good at talking. Så. Då gör vi det här en gång till. Nej, för jag har aldrig liksom förstått mig på Amandas problem. Alltså vad... För i och med att hon säger så som hon säger det, att bara okej. Okay, hon kom över att liksom Lara var tvungen att lämna. Fast ändå inte, frågetecken. Alltså. För jag tänker liksom att du kan ju inte säga att du har kommit över det för att
hon inte grävde för att hon, ja, jag fattar inte. I am just confused. Nu så. Another scientist. No work for him up here either. They funneled Tesla energy into the artifact and there was an enormous discharge of some sort. The KGB shut down the operation, removed the core, sealed off the lab in sections and left behind no scientists who weren't forcibly removed. Hohoho! Thank you, thank you! Nu här behöver jag inte slösa någon health packs heller, räcker det som. Can the tower be powered up from here? Not without the core. Looks like it's not here. I guess that's what those tracks on the floor are for. Oh. What are those hanging cords and sockets? Decoupled high current cables. You're lucky they're off or you'd be standing in the middle of a painful light parade. Hohohoho! I guess. Funny, funny. Nu ska vi se då. Oj! And there's some people up ahead too. Varför fortsätter jag skjuta på den människan som är död för? Då ska jag bara klättra upp dit då. There's heavy debris on the tracks. I don't see how I can move it. It doesn't matter if the cord does it. Hello, Laura. Ah. What the? How the hell did you get on this channel? Hush, Sip. She must have taken a headset while she was rearranging your office. You're so smart, Laura. Do you know why the Soviets called their project Carbonek? It's the castle where Lancelot sought the Holy Grail. Not the first connection to Arthurian myth I've come across. Myth, she calls it. A limited word for a limited perspective. You were always such the scientist. You're probably right at home with all these Tesla contraptions, aren't you? As much as anyone, I suppose. The Russians activated a power in the artifact that literal minds can't handle, and it destroyed them. So don't push the wrong buttons. You'd better not either. But I know which ones are the right ones. You've learned to read Russian since I last saw you, Amanda. She hung up. What the hell was that about? She's having difficulty obtaining the sword fragment, and she doesn't want to blow everything up in the process. Maybe you should have told her what she wanted to know. Another unlucky scientist. He writes that at least a dozen of his colleagues were killed in the experiment. The artifact converted the Tesla voltage into something else, a wave of concussive force of some kind. That's familiar enough. So why were they shut down? Jag ska bara lyssna. They refused to repeat the experiment, and when the KGB tried to persuade them otherwise, it got nasty. Oj, oj, oj. So I am supposed to use this smoke. This should work on mass marketing this day. Tesla was a genius. Me too, Laura. Me too. I know. Ta det lugnt, Alistair. Jag har koll. It would surprise you, but I've done this many times before. Woohoo! Ska jag få dem... Så när de är... långt borta.
Det är meningen att den där ska öppnas. I'm sorry, what? Så ja. Så. Till slut. Då så. Hoho. Jag tror inte det fanns någonting mer att plocka upp där, nej. A shield. It's a shield. 10th or 11th century. Probably recovered with the piece we're looking for. It resembles Lancelot's crest, doesn't it? It would have if Ballard existed. Oh, what's this now? It looks like a map. Have a good look and see what you can make of it. What do you think it's for? Maybe our knight needed help finding his way home. Or perhaps this piece wasn't all he had. You think he stashed more of the sword somewhere? Possibly. But the map is useless without a reference point. I'll work on it. Going offline. Frozen to death, like the others. A number of minor relics were recovered along with the artifact. But the water was to have been stolen. I empathize. Why did I lack an interest? They were too contemporary for serious. Nu blir det. Kan du vara lite känsligare här borta eller? Vad i helsike? Åh, sakta men säkert. Boom! And he was no more. Nähä, den vill inte. Vänta då. Men! Are you out of juice or something? Sådär ja. Nej! Alltså, att eftersom det är så känsligt så kommer det här ta ett helsike. Så ja! Holy moly! Köttigt, köttigt när systemet inte funkar som det ska. Men. För där borta nämligen så har vi... the golden piece. Ja, fick jag inte bort den där? Vänta då. Nej, inte du också! Du ska... Så ja. Nej. Nu ska vi komma upp här. Nej, kom igen. Varför släppte du taget för? Lara. Och så ser kamera. Så där ja. Då ska vi se här. I know exactly where it is. Whoop! Ska vi se hur vi lägger till här också. Är det en scen vi har missat? Vad kan jag ha missat den då? För att det här är gulden vet jag. Jag har för mig att det inte ska vara någon mer sen. Ja, det är en silver som jag har glömt, ja. Ja, ja.
Nu ska vi se här. Woho! Ja, det är någon jag missat. Ja, ja. Får väl ta det sen då. Still work together. There is no we, Lara. There never was. It was just me down there. Me and this. Do you remember it? I touched it, and it touched me back. I don't think that was a good thing. I tamed it then, and made it my own. A little friendlier than it was with Paraíso, isn't it? I taught him how to fetch. You're mad! It killed our friends, Amanda, and it almost killed us! And it saved my life once I mastered it. It's all about a broader perception. I'd stay away from it if I were you, though. It can still be able to touch you. Woohoo! Ja, tack för att du släppte den då! Nej! Helsike! Upp igen! Skjuts, såja! Så vi ska få ner... That piece. Sådär ja. Får vi se hur det här går med tanke på hur känslig den här kameran är. Varför Amanda har de krafterna som hon har i Tomb Raider Underworld, för att hon fick den där stenen då från the crash site. Så nu ska vi då till och hitta den sista biten som visar sig bara på ett en liten stad som heter Cornwall i Storbritannien. Så det är inget stort bombastiskt tempel, utan det är ett litet skitmuseum som vi ska undersöka då, som har lite större hemligheter då än vad vi trodde från första början. Men så vi ska vara i Storbritannien i nästa avsnitt. Så tack så mycket för att ni tittat. Så syns vi nästa gång. Ha det bra. Hej då!